I den här genomgången ska vi ta och titta på vinklar. Och då behöver vi ha koll på hur många grader. Vinklar mäter vi i grader och det betecknar en sån där liten cirkel här. Och då behöver vi ha koll på att ett helt varv, det är 360 grader. Det har jag visat här. Vi kan rita det också. Om vi har en linje som går så här, så är det, om vi börjar där och så snurrar vi ett helt varv dit, då hamnar vi på 360 grader. Och det är bra att ha koll på, för då kan vi lätt säga hur många grader ett halvt varv är. Ett halvt varv är ju därifrån, men då går vi inte hela varvet runt utan bara halva varvet. Och det är alltid lika med 180 grader. Och sen har vi någonting som du ska ha koll på också. Då har vi en rät vinkel. En rät vinkel är alltid 90 grader. Och det betecknar vi med en liten fyrkant så där. Om jag ritar en sån vinkel här, så ser det ut så här. Två stycken vinkelben som jag snart ska berätta mer om. Och sen ritar jag en liten fyrkant i det. Då har jag matematiskt sagt att den här vinkeln där, den är 90 grader. Oavsett om du skulle kontrollmäta det, så är den 90 grader eftersom jag ritat den där. Och då ska vi titta på vad är det nu då det här, de här olika begreppen på en vinkel. Jo, vi har ritat upp en fin vinkel här och då så kallar vi den här där. Det kallar vi för vinkelben och likaså den som går här. Det är också ett vinkelben. Så vi har två stycken ben och sen så har vi något som heter en båge här. Det är det här som är graderna. Hur många grader den här vinkeln är här emellan de här två vinkelbenen. Sen här framme, längst fram, där har vi en vinkelspets, säger vi. Och då ska vi ha koll på tre stycken olika trianglar. Och vi börjar med den här som ser ut så här, som jag var inne på. Och då ritade jag en fyrkant där. Och då har vi en rät vinkel som är 90 grader. Den här säger vi också om vi skulle ritat en triangel här. Med en vinkel som är 90 grader. Då har vi en rätvinklig triangel, säger vi. När vi har någonting som är väldigt spetsigt här framme. Då har vi en spetsig vinkel, säger vi. Du tänker dig den här. En penna eller någonting och så trycker du längst fram, då gör det ont. Då är den spetsig och det speciella med en spetsig vinkel är att den alltid är mindre än 90 grader. En trubbig vinkel, då är det tvärtom. Då har vi en vinkel här som är lite trubbig. Det gör inte lika ont att nudda med fingret där. Och den är alltid mer än 90 grader och mindre än 180 grader. Och sen så har vi en rak vinkel. Den är alltid 180 grader. Det här är en rak vinkel. Det vill säga, det kan vi titta här också. Ett halvt varv är ju 180 grader. Om jag börjar där och sen så går dit. Då har jag 180 grader. Du kan hela tiden tänka på att om jag har rät vinkel, så här rät vinkel 90 grader. Om jag har någonting som är upp här istället. Det här vinkelbenet, vi fäller ut det lite. Då kommer ju den här vinkeln här bli mer än 90 grader. Och det är precis det vi sa om trubbig vinkel. Men det kan ju också vara så att vinkeln blir mindre än 90 grader. Om vi säger att vi sträcker upp här. Då trycker vi ju in den här, det vinkelbenet lite. Och då kommer vi ju få den här vinkeln här mindre än 90 grader. För då har vi tryckt ner det vinkelbenet. Och då har vi plötsligt en spetsig vinkel. Så det är inte så tokigt att utgå ifrån den här räta vinkeln. Sen har vi någonting som heter sidovinklar och vertikalvinklar. Och har du koll på det kommer det att underlätta jättemycket när du ska räkna. Om vi har den här, vi har en linje som går så. Sen har vi någonting som går rakt, eller inte rakt upp utan lite snett upp så. Då skapar vi en vinkel där och en vinkel där. De här två, det är sidovinklar. Och vinkel 1 har jag skrivit där plus vinkel 2 här. Det är alltid lika med 180 grader. För det här bildar ju ett halvt varv här. Och ett halvt varv har vi sagt, det är ju 180 grader. Om vi har två linjer som går så här
Och sen så skär de varandra i en punkt där. Där är skärningspunkten. Och då säger man att vinkel 1 här är lika med vinkel 3. Alltså de som är motsatt här, mitt emot varandra. De är vertikalvinklar, säger man. Och de är lika stora. Likaså den vinkeln här, den har jag kallat vinkel 2, är lika med vinkel 4. Så vinkel 2 och vinkel 4 är lika stora. Det vill säga vinkel 2 är lika med vinkel 4. Det är också en vertikalvinkel. Så de som står mot varandra, de är lika med varandra. Nu ska vi testa dig lite. Och nu ritar jag upp några stycken här, så ska du få fundera på vad är det för vinklar här nu. Nu funderar du på den. Sen så tar vi en som ser ut så här. Nu ritar jag för fri hand. Det är inte alltid så bra, men jag tror att du kommer förstå det här ändå. Och nu har du säkert funderat redan lite. Och då börjar vi med den första. Vad var det här nu för någon vinkel? Jo, om vi tittar så är ju det en rät vinkel. Det vill säga det är en 90 grader där. Det är en rät vinkel. Det tror jag att du kommer fram till. Den blåa här. Denna. Då, om vi tänker oss att vi har en rät vinkel att utgå ifrån. Om vi tänker oss, då skulle det ha gått upp här. Då har vi 90 grader där. Nu har vi tryckt ut den väggen. Det vill säga då får vi mer än 90 grader och det gick vi igenom. Då är det en trubbig vinkel på den här. Så det här är en trubbig vinkel. Och slutligen så kan vi ju då tänka oss en 90 gradare. Men den har vi ju tryckt in där nu. Och då får vi ju en spetsig vinkel. Kan ju också vara så här att du får en sån här. Då, till exempel går det kanske lite så här. Och sen så, oj, nu ritade jag lite slarvigt. Men det går så, säger vi. Och så har vi en vinkel här som är 60 grader, säger vi. Och den här vinkeln är 80 grader, säger vi. Och då undrar jag, hur stor är den här vinkeln där? Fundera en 2 sekunder på detta. Så, nu har du säkert redan funderat på det. Och då kan man ju titta, hela den här, alla de här tre vinklarna som vi har här, tillsammans ska ju de vara ett halvt varv. Och ett halvt varv är 180 grader. Det vill säga, då får vi 60 grader plus 80 grader plus V. Den vinkeln vet vi inte, ska vara lika med 180 grader. Och 60 grader plus 80 grader, det är 140 grader. Plus den där vinkeln som vi ska räkna ut. Det ska vara lika med 180 grader. Det vill säga, då vad ska vi ha stå här för att det ska vara lika med 180 grader? Det här ska också bli 180 grader. Och ser vi att V måste vara 40 grader eftersom 140 plus 40 är lika med 180. Det vill säga, då skulle vi få att den här vinkeln är 40 grader där.